Hallå igen, då ska vi se om vi kan fortsätta med det här övningsprovet och om vi kan lösa det ordentligt. Det sista som hände var att jag väldigt snabbt skrev upp ekvationerna för de här två linjerna. Jag kan ju göra det igen för att se. Här har vi textverktyget. Första linjen, Y1, står här. Den lutar brant uppåt, så den har ett positivt k-värde. Den lutar ganska, se om vi kollar hur snabbt den ökar. Kan vi börja i ett kryss i koordinatsystemet för det är lättare att se här. Så går vi ett steg framåt och då har den här grafen ökat två steg. Så då har den ett k-värde som är 2. Det är ändringstakten. Och den har ett startvärde, ett m-värde här som är minus 1. När x är 0 så är y-värdet minus 1. Så vi har alltså y1 är lika med 2x minus 1. Den andra linjen här då. Den börjar på 2 kan vi se, så m-värdet är 2. Och går vi ett steg framåt så har den minskat lite grann, så har ett negativt k-värde. K-värdet är mindre än 0, men den ligger mellan 0 och minus 1, för den har en ganska flack lutning neråt. Om vi går 2 steg framåt så kan vi se att den har minskat ett steg. Lite svårare att se hur mycket den har minskat. Jag går bara ett steg fram i x-led. Men på 2 steg fram har minskat 1, betyder att minskningen är en halv per steg i x-led. Så här har vi y2 lika med minus 0,5x plus 2. Man kan också skriva det här i bråkform om man vill det. Lika med minus en halv x. Så här kan man skriva då. Eller kanske till och med så här. X delat med 2 plus 2 om man vill det. Ja, det var den. Sen kommer de som är lite tyngre uppgifter. Här blir man tvungen att räkna lite grann. Och vi ska se, vad är k-värdet för en linje som går genom punkterna minus 4,3 och 8, minus 1? Jag tänker plocka fram något skrivverktyg här. Första punkten var minus 4. Och första y-värdet, eller x-led och första y-värdet var 3. Andra x-värdet och andra y-värdet ska vi se då. 8 och minus 1. Då kan vi kolla hur mycket har x ändrats. Det kan vi kalla för delta x, det är väl det vanliga. Det har gått från minus 4 till 8. Det kan man säga direkt till 12 om man vill det. Eller så kan man räkna ut det som x2 minus x1. Och det blir 12 oavsett. Hur mycket har y ändrats här nu då? Det har gått från 3 till minus 1. Ja, det är faktiskt 4 steg bakåt. Så vi kan räkna y2 minus y1 om vi vill. Det kommer bli minus 4. För att räkna ut hur mycket y ändras för varje x-steg så tar vi den här ändringen i y-led och delar det med ändringen x-led. Och då brukar man skriva som att k är lika med delta y delat med delta x. Och det är alltså minus 4 delat med 12 och det här kan vi förenkla till minus 1/3. Kan vi skriva det här? K lika med minus 1/3. Ska vi se så att jag räknar rätt här. Och det verkar stämma bra. Nästa fråga. Bestäm ekvationen för en linje som går genom punkten 3, 2 och är parallell med den här linjen. Okej. Okay. Två parallella linjer har samma k-värde. K-värdet för den givna linjen är minus 1,5. Det som står här. Linjen vi söker är parallell med denna och har alltså samma k-värde. Så vi har en linje som är y är lika med minus 1,5x plus m. För något m här, vi vet inte vilket. När vi vet det m, då har vi hela linjens ekvation. Och så vet vi att när jag går igenom punkten 3, 2. Så när x är 3, då kommer y bli 2. Enligt den här ekvationen. Kan vi sätta in det. När x är 3. Då kommer y bli 2. Och då får vi här vad då? Min, ja, vi kan till och med göra så här till att börja med. M lika med
2 plus 1,5 gånger 3. Och det här är samma sak som 2 plus 4,5 lika med 6,5. Okej, så då är m-värdet lika med 6,5 och k-värdet är minus 1,5. Då ger det här oss till slut att y är lika med minus 1,5x. Den har vi liksom mer eller mindre från början, för den är parallell med den här linjen. Och sen plus 6,5 som är det m-värdet vi räknar fram. Sen den här då, skriv om ekvationen 2x minus 5y lika med 3 till formen y lika med kx plus m. 2x minus 5y lika med 3, 2x minus 5y lika med 3. Och då vill vi bryta ut y ur den här ekvationen. Det kan vi göra på lite olika vis. Jag kommer flytta över de här y:na dit, alltså lägga till 5y på båda sidorna. Det här betyder alltså att 2x är lika med 3 plus 5y. Och det betyder i sin tur att 5y är lika med 2x minus 3. Nu växlade jag håll på de här två också. Jag flippar den här ekvationen helt och hållet. Så jag har 3x plus 5y på vänstersidan istället. Och sen drar jag bort 3 på båda sidor. Då får jag det här. Och då får jag y är lika med 2 femtedelars x minus 3 femtedelar. På det här sättet. Okej. För jag delar med 5 på båda sidor. Det kan vi se här. Jag skriver så här. Plus 5y på båda sidor. Här har jag minus 3 på båda sidor. Och byt plats kanske. Och här har jag delat med 5 på båda sidor. Okej. 2 femtedelar 6 minus 3 femtedelar kan jag skriva in här. Y lika med 2 femtedelar gånger x minus 3 femtedelar. Den här stjärnan förresten, så skriver man ofta gånger på datorer. Det gör man ju sällan för hand liksom, men det kan man börja känna till. På miniräknaren så är en sån här stjärna också när man skriver gånger. Sen sista frågan. Ligger punkten 4,2 på linjen 2x minus 5y lika med 3? Ja, om den gör det så betyder det att den här ekvationen stämmer för de här värdena. Om vi stoppar in x lika med 4 här så kommer y vara lika med 2 och då stämmer den här ekvationen. Vi kan ju se om det är så. 4 och 2. 2x minus 5y lika med 3. X lika med 4. Y lika med 2. 2 gånger 4. Minus 5 gånger 2 lika med 3, frågetecken. Nej, det blir det inte, kan jag säga direkt. För här har vi två jämna tal. Tar vi dem minus varandra kommer inte vara ett udda tal. Vi har 2 gånger 4, det är 8. 8 minus, nej det här är inte i närheten. Det här är lika med minus 2. Så, nej, det gör den inte. Den här punkten ligger inte på den här linjen. Nej. Den här ekvationen ger en rät linje och på den linjen, alla punkter på den linjen uppfyller den här ekvationen. Det är liksom det som den ekvationen är, eller den grafen för ekvationen betyder. Okej, det var det. Hoppas att det här provet var någorlunda givande för dig, att du vet nu vad du har koll på och vad du inte har koll på. Så att du kan liksom fokusera på att träna på rätt grejer. Hoppas också att du får ett trevligt jullov. Sitt inte och jobba med matte hela tiden. Det är viktigt att göra annat också. Och vi ses i januari. God jul!